بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي allt tacksamhet till Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala som har underlättat till oss dyrkan, Allah subhanahu wa ta'ala som har givit oss iman, Allah subhanahu wa ta'ala som har gett oss islam, och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vi ska dö av tillståndet av iman och islam. Alhamdulillah, mina ädliga syskon, jag gratulerar mig själv och gratulerar er att vi upplever idag den första dagen av Ramadan, alhamdulillahi rabbil alamin. Idag torsdag i den första dagen av Ramadan. Det är en stor ära att leva i den här stunden. Och jag vill lägga en tanke, en liten påminnelse som vi kommer att kalla här inshallah i Halmstad för tankarnas fångst. Och vi har tagit det från Imam ibn al-Jawzis bok Sayyid al-Khatir. Det betyder att saker som kanske jag kommer att tänka på som är nyttigt att nämna, och jag kommer inshallah att spela in det med hjälp av våra syskon här, och inshallah vi kommer att lägga upp det. Mina syskon, Ramadan är en chans att ändra hela sitt liv. Inte bara en chans i att förbättra fastan eller läsa mer Koran. Nej, Ramadan är en chans till förändring. Att göra en förändring, en total förändring. Hur? Allah subhanahu wa ta'ala på grund av denna månaden, han ändrar på även det naturliga runt om oss. Paradisets puttar öppnas. Helvetets puttar stängs. Djävularna fascedjas. De ropas från Allah subhanahu wa ta'alas håll. De som vill ha gott fram. De som vill ha ont bort. Ramadan, mina ädliga syskon, är en så pass stor chans att göra en förändring. Låt oss börja idag. Och tänk inte till sista Laylatul Qadr. Tänk inte så här. För att idag lever du och du vet inte om du kommer uppleva de 10 sista. Utan kom ihåg profetens hadith sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi utaqa'a minan nar fi ramadan. Wadhalika fi kulli leylatin min ramadan. Profeten sallallahu alaihi wa sallam säger. Av kama qal alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Profeten säger. Allah subhanahu wa ta'ala. Han har folk som han rent får. Eller som han befriar deras nacke från elden i ramadan. Och detta i varje natt av Ramadan, varje dag, varje gång du bryter fastan, så är du, inshallah, har du en chans att vara bland dem som Allah kommer befria din nacke från elden. Varje gång du bryter fastan så har du en dua som är mustajab, som är acceptabel. Du är i Ramadan, min bror och min syster. Du är i Ramadan. Profeten sallallahu alaihi wasallam, som det återberättas autentiskt, en gång det fanns 3 sahaba som dog. 2 dog samtidigt och den tredje dog året efter. Så en sahaba drömde. Han såg att den som dog året efter de 2 första, och de där 2 första hade dött i strid, de var martyrer. Han såg att den här tredje som levde ett år efter, och han dog en vanlig död, han var mycket längre upp i paradiset än de andra 2. Så sahaba började prata om den här saken, och de gick till profeten sallallahu alaihi wasallam för att fråga, är det här en ru'ya? Kan det här vara sant? Han som levde ett år extra, att han är högre upp än de här 2 martyrerna, och han levde och han dog en vanlig död. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa till dem, och varför är ni chockade? Varför är ni chockade? Har han inte levt ett år extra, bett och fastat? Har han inte upplevt Ramadan? Lägg märke till att profeten sa, har han inte upplevt Ramadan? Han upplevde en Ramadan extra än sina syskon, och det gjorde att han hamnade längre upp i paradiset. Mina ädliga syskon, ta chansen idag, ta chansen nu, ta chansen på den här Ramadan, ta vara på den. Kom ihåg att Ramadan, det är inte bara att fasta från mat och dryck. Ramadan, vi avstår från det som är egentligen halal normalt sett. Vi avstår från att äta, vi avstår från att fasta. Och vi som är gifta, vi avstår från att ha ett halal umgänge med våra partner och fruar.
Vad är det då som är meningen med Ramadan? När vi avstår från dessa halalpunkter egentligen, från soluppgången till solnedgången, från fajr till maghrib, detta är träning då på att vara ännu mer stabil, att avstå från saker och ting som är permanent förbjudet. Att hamna i zina, att lyssna på musik, att dricka alkohol, att använda droger, att göra baktal och förtal. Detta är saker som är permanent haram. Saker som är tillfälligt förbjudet. Äta och dricka och ha samlag som är halal under en viss tid. Det här tränar oss på att det som är permanent haram i alla tider, vi ska verkligen avstå ifrån dem. Och detta är meningen med Ramadan. Ja, ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykum as-siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Allah vill att vi ska få hans Guds frukta. Vi ska gå ut från den här månaden med vinsten av taqwa. Det som är största anledningen till paradiset, ja Rasulallah, ma akthara ma yudkhil al-janna. Och Allah sände bud, vad är det mesta som får folk till paradiset? Qala taqwa Allah wa husn al-khuluq. Profeten säger det mesta som får folk till paradiset, det är Guds fruktan och att ha en god karaktär. Vi har månaden Ramadan då vi kan få Guds fruktan, insha'Allah. Månaden som profeten sa, it'am it'am. Månaden är att ge mata den behövande, att ge den fattiga, att hjälpa den behövande. Månaden av att ha bra karaktär. Vi har anledningarna till att hamna i paradiset i den här månaden. Så må Allah gör att vi hamnar i paradiset och att vi förblir bland dem som Allah befriar deras nacke ifrån elden. Mina ädliga syskon, om inte är i Ramadan, när? Om inte i Ramadan, när? Om inte i Ramadan, när? Min bror och min syster, lägg allting på sidan och vänd dig till Ramadan. Lägg allting på sidan. Facebook på sidan. Twitter på sidan. SMS höger och vänster om onödiga saker på sidan. Du har Allahs bok. Du har din fasta. Fasta med dina ögon ifrån haram. Fasta med dina öron ifrån haram. Fasta med din mun ifrån haram. Och absolut, du ska fasta med din mage. Och du ska fasta med ditt organ. Och du ska fasta med dina kroppsdelar ifrån att göra någonting som är haram. Må Allah gör att vi förblir i halal. Och vi bryter fastan inte bara idag i dunya, utan vi ska bryta fastan i den stora dagen i akhira. Då många kommer vara fastande. Många kommer att vara blinda på grund av hur mycket haram de har gjort. وَيَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ som Allah säger, يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Den som är orättvis den dagen, han kommer att bita på sina händer. Han kommer att vara blind. قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمًا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Mina ädliga syskon, om du glömmer Ramadan, om du glömmer Allahs taqwa, om du glömmer dessa chanser som profeten alaihissalam har sagt, ragmi anfu, ragmi anfu, thumma ragmi anfu, man adraka Ramadan och lam yughfar lah. Om du glömmer de här chanserna som profeten alaihissalam har sagt i betydelse av hadithen, som att det är nästan omöjligt att missa den ajren. A'udhu billah, folk kommer hamna på domedagen blinda. Folk kommer vara glömda på domedagen på grund av synderna de har gjort. Så snälla, min ädliga bror och syster, det är dags att lägga allting på sidan och ägna sig åt den här månaden. Må Allah subhanahu wa ta'ala gör mig och dig bland dem som har verkligen vänt sig till Allah ifrån och med den här månaden och fram med hela livet. Och tack Allah khair, subhanak Allah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu. Och vi ses imorgon inshallah med en ny tanke och något nytt som vi påminner oss och er om. Salam. Thank you.